Hör du, Berit? Nu vill jag veta en sak. Jag väntade på dig utanför badet ända till klockan 4. Var tog du vägen? Vad håller du egentligen på med, Berit? Sa du klockan 4? Ja. Du gick in i badet före 12. Och kom inte ut före 4. Kom lite efter 4. Ja, men då är det ju ännu konstigare, Berit, för att det är damer fram till klockan 3. Sen är det herrar i bastu och bassäng. Och det är in hos herrarna också. Fyra. Berit, det här verkar jäsingen skumt, det här. Ja. Då har du mig väl fast nu då? Va? Dina blåa, blåa ögon och din svarta lilla själ. Jag gick på en nit igen fast jag kände dig så väl. Dina tänder låg så vita, dina ögon glänste blå. Är man då en idiot om man glömmer att min själ är svart som sol? Är man då en idiot om man glömmer att din själ är svart som sol? Ja, så här har jag det. Du undrar nog vad som ligger bakom allt det här, va? Verkar kanske lite mystiskt. Ja, det vill jag lova, Berit. Du kanske är törstig, vill ha någonting att dricka? Ja, tack. Välkommen då. Tack. Mm, äpple, vad gott. Mm. Jo, ser du, anledningen till allt det här tasslandet, det är du. Ja. Jo, jag kom inte ut igen därför att jag tycker att du är ganska... Ganska... stilig. Jag är inte stilig, Berit. Inte du? Jo, och du vet nog om det också. Och sen så har en alldeles särdeles grann motorcykel. Va? Gillar du min Harley Davidson? Oh, du är den första flickan som har sagt det. Det är nog den häftigaste i hela Uppsala. Ja, så du förstår nog att man får ta till en del knep med en sån flickjägare som du. Nej. Jo då, jag kan nog jäckas, ja. Så jag smög ut bakvägen därför att jag ante mig att du stod där och lurpassade på mig. Bakvägen? Nej, som sagt var, jag tillhör inte de flickor som man erövrar på en gång. Så om du hade trott det så kan... Nej, Berit. Tvärtom. Gemensamma ideal och gedigen vänskap är viktigare. Underbart. Ja.
Då är ju inte alltihopa förgäves då. Nej. Godnatt. Godnatt. Kan jag få Göteborgsposten? Hur mycket kostar den? 1,25 som vanligt. En svensk damtid. Svensk damtid. SAS Linjen 464 från Köpenhamn har landat. Arrival is here, flight 462 från Köpenhamn.
Det nytter inte att neka. Du är igenkänt. Jag har inga bekanta i den här stan, vad jag vet. Inte nog med att hon har snuvat mig på bilen. Satt dit mig för konststöd. Hur tror du där jäkla klantskallen Simonsson att jag är maskopi med henne också? Ja, det har de ju ingenting för. Nej. Huvudsaken är att jag får ta hand om henne lite först. Innan snuten tarna. Jag tål inte den jävla brud som kommer och sticker upp. Nej. Det ligger väl i tiden. Det värsta är att så länge den här bruden är på fri fot så kan inte jag försörja mig. Kom, jag ska se. Snutarna vet inte att jag vet om det, men de har en blodhund efter mig var jag än går. Titta. Nej, jag tror inte att Kaj och hon har några påsar ihop. Är det också beror på att han ligger lågt nu? Ja, och i så fall så har vi bara att vänta på nästa kupp. Men om man slutar använda hjärnan lite. Och försöka fundera ut var hon slår till härnäst. Hon har ju en viss svaghet för svindlare. Och smugglare. Och stormyglare. Fan, då borde vi ju hålla halva Svedala under bevakning. Du vet vad det gäller? Ja, det står ju i annonsen. Vad gäller kvalifikationerna, ja. Sen måste man vara beredd på att ställa upp. Om jag får säga det själv så har jag ganska stark fysik. Mm-hmm. Låter bra. Ja, vi reser en del. Det finns ju många här som har mera erfarenhet av shipping än du. Varsågod och sitta. Erfarenhet är ju viktig. Jag lär mig fort. Rysligt fort. Ilona Stålberg. Du är alltså finska? Finlandssvenska, ja. Tjena. Tjena. Du, har du hört något om den där Eva Larsson? Nej, har du inte hittat henne? Nej. Nej, jag funderar på det där. Det är nog mystiskt med den här tjejen. Ja, det vill jag lova. Får jag fråga en sak? Har du träffat henne i Svedala? Ja, visst. Hur så? Nej, jag kollade några personuppgifter från Skatteverket och det visar sig att hon har utvandrat till USA för 3,5 år sedan. Men det mest mystiska, det är att ingen med det namnet har invandrat till USA. Vad sa du? Jag har snackat med Leroux i Paris. Han har ett nytt stort jobb till dig. Nej, jag vet inte. Stenar är lite hett här hemma just nu. Ta det själv. Nej.
pärgryten här i Burkina. Ja, det gäller mellan öster. Det kan drejas om bortemot 100 laxer. Tror jag har en större lax på kroken. Förra sekreteraren gjorde han med en unge. Sen fick hon en fot i ändan. Fick hon nu bli kär i honom? Mm. Jag blir inte kär. Va? Jag blir kär i stupet. Nej, antingen så är de svagare. Då orkar man inte mer. Eller också så är de starkare. Vadå? Vadå? Vet inte. Jag har aldrig träffat någon. Vad håller vi för kurs? 72 grader. 72, jaha. Ja, det låter bra. Se vingar nu. Det var så fantastiskt. Mombasa, Madagaskar, Kap Verde och så nu Göteborg. Inte den dystra tonen, fröken Stålberg. Jag har många stora arbetsuppgifter som väntar på oss hemma i Göteborg. Och ni är ju inte rädd för att arbeta. Roligt om direktören tycker det. Jag har lärt dig branschen. Glädjande snabbt. Nej, det här är ingen bra idé. Jag stannar inte kvar. Struntprat, Pia lilla. Sin stolthet får man svälja. Och en fusion mellan Lawrence Online och Transmarine, det vore ju... Det finns gränser utan dem. Douglas hade ju pratat med mig om den här resan i Östafrika. Och sen har han mag att ta med den här lilla finska sekreteraren. Som inte ens... No. Douglas har inte likt ramen av sig än. Hans far har varit likadan. Ja. Hon är på väg in nu, fru Lorentzon. Vart mamma kommer ner och möta. Det fattas bara. Men så brun du är och du ser så utvilad ut. Mamma ser frisk ut själv. Tack. Och hur mår pappa? Han har haft en liten släng åt hjärtat igen. Jaså, så tråkigt. Nej, se Pia, du kommer ner. Hej på dig. Jaha. Är det så man säger här uppe på finavdelningen? Jag kan säga jaha. Alldeles av mig själv. Jaha. Vill du mig någon? Nej. Ja, men fan på att konversera varierat. Först jaha och sen här. Du är ny här ombord, va? Nej. Men jag var i avmönstrad en resa. Det är rättare sagt jag bad att få bli avmönstrad. På det viset. Jaha. Ja, jag har varit med som rederiets passagerare på den här resan. Ja, som
sällskap åt pappas pojke då? Eller är sällskap detta ordet? Hör du, om du är anställd i det här rederiet så tycker jag att du ska vara mera rädd om ditt jobb, gosse. Varsågod du, Douglas, att han är den största skit jag känner. Ja, Kent heter jag. Vanligtvis Anders Byman på den här plommen. Utom då redan putter fnasken i ombord. Då tar jag tjänstledigt som sagt var. Det vet han. Hej. Gapa stort nu, Wilhelm. Så ja. Ja, vad var det jag sa? Jo, det var ju det här med Douglas sekreterare, eller vad man ska kalla henne. Hon är kvar än, och det oroar mig. Kan Douglas inte hantera det? Vanligtvis. Men den här gången, jag vet inte. Hon är både vacker och klok, och det är en farlig kombination. Ja, ovanlig. Så länge de trasslar med Douglas känslor så struntar jag i det. Men när de börjar blanda sig i hans affärer, då måste jag som mor säga stopp. Vad ska vi göra, Wilhelm? Får jag råda dig, så tar du Monicellis offert. Men en sak. De där svarta pengarna som du skulle få ifall du lät dem få kontraktet. Se till att du får dem i kontanter. Vad i helvete? Vad, du verkar orolig. Hur fan? Du pratar i sömnen. Tänk om någon i direktionen skulle få veta att knyst om det. Ja, vem som helst röst. Tänk om det kommer ut? Ja, tänk. Sa jag mycket också? Oh ja. 250 000 dollar. Fast du sa det nog i lire. Men Douglas, vilken valuta det än blir, se till att du får dem i kontanter. Nej, det blir ingenting av det. Va? Världens chans? Ja, det här är en affär mellan Monicelli och mig. Och när du vet det nu... Ja, du förstår precis vad jag menar. Var inte så orolig. Jag har börjat bli riktigt intresserad av fartygsbygge. Gör ingenting. Var försiktig med alla stora kontanter och alla värdesaker. Ja, tack. Jag rör mig med det snaraste. Ja, tack. Tack, fru Blånsson. Tack. Vad var det för någonting? Jösses. Hon håller på att sätta en bomb under hela redarsocieteten i Göteborg. Om det nu är hon. Vill du ta och beställa en biljett till Göteborg? Imorgon? Nej. Gå direkt. God afton. Jag får önska detsamma. Tackar, tackar. Vart går jag om jag vill se lite folk omkring mig? Inte äta, men kanske ta en drink eller så. Du, det finns en bra liten bar bara runt hörnet där ute. Så det är bra där? Alla gånger. Det är bara att hålla styrbord. Tack så mycket. Det är höger.
God afton. God afton. Vad heter damen som gick nyss? Förlåt, hur så? Ja, det är från polisen. Ja. Hon kallar sig Stålberg, ja. Inte sant? Jo. Jag vill gärna titta på hennes rum. Tyckte jag inte var någon bekant över tidningen. Jag tror det står någon där borta och väntar på dig. Ska reda ut en sak för dig? Även om du springer och fnaskar med direktören ska du inte hunsa med mig. Sett för mycket hur den där jävla stroppen har betett sig. Både mot sjöfolk och tjejer. Jag tycker det är taskigt att en snygg tjej som du ska vara så lätt lurad. Är min herre inte bara avundsjuk? Hur jag vet det? Ja, här nere har man ju sina kanaler alltså. Ja, det är så att jag har en medarbetare som har en fästmö. Som har en kompis som skriver maskin på polisen. Ja, just det. Ja, på den vägen är det alltså. Ja, och ingen lust att åka ner i onödan. Du, vad heter den där kommissarien som är hand om fallet? Där har du henne. Nej, låt henne vara. Vi får ta det lite försiktigt. Här i Göteborg behandlar man alla lika. Utom skeppsredare och deras hålldamer. Jasså. I så fall... tror jag det är bäst att du har notan klar tidigt imorgon bitti. Det ska bli. Tack. Och så undrar jag om du kan se till att rummet blir noga städat. Allting måste torkas av med fukt och trasa. Stolskarmar och spegel. Du förstår? Skulle tro det. Före 7. Allt kan ordna. Ja, argumenten för svensk varvsnäring är kanske en angelägenhet för samhället. Men vi måste agera rent ekonomiskt. Ja, men glöm inte att vi har rätt stora andelar i både Eriksberg och i Uddevallavarvet. För min del tycker jag att vi borde minska vårt engagemang där. Nej, vi stannar för Trestevarvets offert. Ja, den är inte lägst. Men Monicelli är en pålitlig person. Och det, mina herrar, det betyder väldigt mycket. Det gick vägen. Jag gick på din linje. Förlåt att jag lutar mig. Jag
Stå inte ut på hotellet, jag flyttar ut mitt i natten. No, men varför kom du inte hem till mig då på Hoås? Ja, du har ju nyckeln. Jag tror inte din mor gillar mig. Där ska vi nog reda upp. Nej, idag ska jag skriva kontrakt med Monicelli. Så får jag 1 miljon för mig själv. Skattefritt. Vill du ha en provision? Jaguar? Nej, jag ska ingenting ha. Ja, men ta henne då. Varför gör polisen ingenting? Nej, nej, lilla vän. Det är inte så vi ska ha det. Wilhelm vill inte att Douglas ska få veta någonting om det här tills vidare. Ju mer han gör bort sig, desto bättre för dig. Tjejer mot att ta med fan och tvätta sig med handskarna på. Ja, nu förstår jag vad du menar. Det finns inget personligt i det här rummet. Vad önskar du, herre? Inget skämt nu. Det här är ett sånt viktigt ärende så jag törs inte anförtro det för någon annan än dig. Är det Monicellis pengar det gäller? Lämna det här brevet till Monicelli personligen. I det brevet står hur han ska leverera pengarna så att ingen märker något. Om detta skulle komma ut till en enda människa. Ja, du förstår säkert själv. Lita på mig. To our wealth. Take them and buy yourself something nice. Yes.
But first, we shall have to deal with the only person who knows about our deal. Thank you. Do you really think she had opened the letter? She may be honest. Her blue eyes, maybe. But that's the only part of her. She's certain to show up. But she will never expect that we are there in the shed. She thinks I'm stupid. Medicinen bara. Såja. Get in here. If she knows, there is 1,000,000 crowns in our duck office. She'll manage to get in. Polisen som vill se vad ni har i kassen där. Douglas bad mig hämta.
It's getting late. So come. Vad är ni, Frena? Vad är ni här? Mitt namn är skeppsredare Douglas Lorentzon. Åh, oh, fan. Då hade hon rätt. Hon? Vem talar ni om? Ja, det var en dam här utanför. Finska var hon. Hon bad mig lämna det här till skeppsredare Lorentzon. Han skulle vara här inne, sa hon. Inte mitt i natten, sa jag, men... Hon var envis och... What is it about? Ett kvitto. What? Receipt. Of 1 million Swedish crowns. Stoppa alla utfarter och flygplatser och färglägen. Och det är bråttom utav helvete! Hej! Hej! Där hos Douglas. Bra, fint. Ska ni gå snart? Om några timmar. Synd. Ja, det tycker jag med. Du, vart ska ni? Till Finland, sen Gävle, innan vi går till Afrika. Om jag skulle hälsa på dig i Gävle. Ja. Om du vill. Klart jag vill. Bra. Tror du i så fall att du skulle kunna ta den här väskan åt mig? Den är lite obekväm att släpa på. Det är mest en del personliga grejer som jag inte behöver just. Nej, det är klart jag gör. Hyggligt. Men du, då ses vi i Gävle då. Ja, ja. Mm. Hej så länge. Hej då. Hej. Hej. Tjena. Hade du inte väntat dig, va? Du, sa inte jag åt dig inte leka med de stora grabbarna, va? Jag har ingen aning! Håll käften! Det är hon. Ta med henne bakom balan här. Ska jag visa dig någonting. Ah!
Kan du gå till där då? Åh, tack gode Gud för att du kom. Sådana jävla typer. Vet du vad det var för några? Jag har aldrig sett dem förr.